Du ska käka. Du får släppa den här nu. Hej. Hej. Kan du inte berätta lite om honom? Han är lite excentrisk. Jo, jag märkte det. Han inbillar sig att han är kungen av Atlantis. Er höghet. Det är dags. En dag kommer du att bli starkare än jag. Då ska du få regera Atlantis. Du får inte lämna mig. Vad har du varit? Har du träffat Fruntimmer? Fruntimmer är bara problem. Du vet, du tittar på mamma. Du ska inte ta min son ifrån mig! Spring! Ni ska svära mig evig trohet! Hela folket, alla ska svära! Svär du? Svär med evig trohet! Jag svär! Du är min prins.